som var med i den här akten. Det är några som har smitit ut sådär bland föräldrar. Vi skulle vilja att ni, medan Nemo spelar, att ni kommer tillbaka och går upp och ställer er här bakom. Visst kör vi en låt till, eller hur? Det är helt crazy. En journey till, eller hur? Ja. Bra, kör. Sure.